Guten Morgen! Idag så ska vi faktiskt hoppa in och kolla på min portfölj på Avanza. Och välkommen till ett nytt kontor! Är inte det här maffigt eller? Ser coolt ut. Så plocka fram något gott att dricka och sen så, ja, luta dig tillbaka och njut. Jag fick ju något klagomål här på att jag kollar mycket in i skärmen då, va? Men så här är det ju, det är ganska svårt att kunna de här siffrorna utan till. Så där är min skärm. Och förlåt mig för att jag ibland tittar dit. För det är lite svårt annars att veta. Fes du? Vad menar du? Men hur gick ditt augusti, visa min månad? Det var ju länge sedan vi körde såna här genomgångar här nu. Så ifall det uppskattas så kan vi göra fler. Ditt totala värde ökade med 36 000 i augusti. Så här fick du din ökning. 22 000 var insättningar och 14 000 var utveckling. Utdelningar 208 kronor och övrigt 133. Månaden innan, ja, då var det plus 90 000 kronor. Men det var mycket insättningar där med, 52 000 kronor och utvecklingen 39 000 kronor. 231 kronor i utdelningar och övrigt 445. Så, då har vi betat av både juli och augusti. Men då kan vi kolla hur det såg ut i augusti. Och då var det 0,9% upp. Och här återigen får vi tänka på att jag har en hel del buffert på kontot som drar ner den avkastningen då. Jag har inte orkat att dölja det kontot för att det ska se bättre ut, utan här får ni se totalen. Månaden innan, då var det desto bättre. 2,69% upp helt enkelt. Så det var ju fint. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. 0,9 upp under augusti och snittet på Avanza minus 1,2. Mm-hmm. Undrar vad det beror på. OMX minus 0,5, så där slog jag både snittet och börsen. Men USA gick ju upp 2%. Månaden innan, då var jag upp 2,69. Och snittet på Avanza var upp 2,4, så lite bättre än snittet där med. Så jag har tagit ikapp lite här nu i juli och augusti, det var ju fint. OMX upp 1,5 och USA 1,4. Och under förra månaden då, under augusti, så var det Castellum som gick upp mest, Lundbergs och Evolution. Och då var det 8000, 4000 och 3500. På nedsidan så gick Google sämst, minus 4000, och Länsförsäkringar USA Index 1,7000 och Nivica 1,5000. Som alltid så gick det upp och ner under månaden. 7 augusti plus 28 000 kronor och 5 augusti minus 44 000 kronor. Så det är saftiga summor. Så kan det gå. Om vi kollar lite på den här kommentaren då ifrån Mr. Skoltze, Filip. Nu sa jag äntligen rätt. Just det, i augusti så hade vi ju då, inte bara fick jag barn i augusti, utan vi hade ju också en riktig dipp där under början. Och jag satt på BB och var redo att dippköpa. Men tyvärr så hann jag inte att slänga in allt för mycket, men det blev några tusenlappar i köp i alla fall. Ja, totalt så sjönk ju börsen där med 7,6%, så den som var inne och stark på köpknappen kunde göra sig några riktigt fina köp under augusti i början där. Så här handlade Avanzianerna. Den mest köpta aktien var Investor B då såklart. Sen så har vi Fortnox faktiskt. Handelsbanken, Volvo B och Volvo Car B. Och mest sålt var Ericsson, Evolution, Telia, Hoist Finance och Tele2. Intressant. Kollar vi på fonderna så har vi ju då globalfonder återigen i topp. Det är många som köper där. Räntefonder, intressant. Sverigefonder, blandfonder och investmentbolagsfonder. De som man har sålt mest är teknikfonder, Turkietfonder, grön energi, Norden och Asien. Mm. Och en liten finger på näsan där, det är ju räntefonder. Tänk på att inte ha räntefonder på ISK eller kapitalförsäkring. Ifall det är så att man inte får så mycket avkastning på de fonderna. För då äter ju skatten upp ganska mycket av avkastningen. Så tänk på det. Teknikfonder är ganska förståeligt att folk säljer av nu efter Nvidias ordentliga uppgång. Och som har liksom dragit upp teknikfonderna då. Vem vet, det kanske fortsätter upp framöver med. Sammanfattat här då, mitt augusti plus 36 000 kronor, men utvecklingen plus 14 000, 0,9 upp och Castellum var bäst. Tack för det. Hur gick det för dig under månaden? Skriv en kommentar här nedanför. Det var en snabb liten update för hur det gick för mig i juli och augusti.
Tack så mycket för att du har kollat. Ha det gött. Ciao.